På One Partner Group i Växjö har vi lång erfarenhet av att hitta kvalificerade tjänstemän. One Partner Group, Sveriges lokalaste rekryterings- och bemanningsföretag. Då var det dags för premiär av Slutspelsextra och jag hälsar varmt välkomna dagens gäster, Filip Holm och Adam Brodecki. Tackar. Tack så mycket. Ja, slutspel på fredag, känslan? Det ska bli kul. Nervöst? Ja, lite. Men det är ju bara glädje. Slutspel är det roligaste som finns. Ni inleder här hemma i Vida Arena på fredag. Motståndet är ännu inte klart. Hur jobbigt är det att leva i den ovissheten, Filip? Ja, jag vet inte. Jag tror inte det. Personligen är inget jag tänker på. Jag tror inte det spelar stor roll vilka vi möter egentligen faktiskt. Man fokuserar nog mest. Alltså, vi laget fokuserar på oss själva och sådär. Så jag tror inte det spelar så stor roll faktiskt. En av åttondelsfinalserierna tog ju slut igår. Malmö slog ut Luleå i andra matchen. Så det kan bli Malmö, det kan bli Djurgården. Såg du matchen igår? Jag såg Färjestad-Djurgården-matchen. Så, det är både Malmö och Djurgården är två bra lag. Liksom, så att det kommer bli tufft oavsett vilka vi får. Om du ska tala lite för Malmös styrkor, vad tycker du de har som är extra vasst? Men de har bra spets, de har skickliga spelare. Det är väl det som stärker dem. Filip, du får tala för före detta klubben Djurgården. Mm. Nej, men de är ett hårt jobbande lag. De spelar tufft och... Ja, de är väl en av de lagen som jobbar hårdast i hela ligan, tror jag. Så, speciellt på Hovet också, så med trycket som kan bli där inne så kan det nog bli tuffa matcher. Mm. Oavsett vilket lag det blir så är det ni som har hemmafördelen. Adam, vad betyder det att ha hemmafördelen? Jo, det är väl enormt viktigt i ett slutspel liksom, att få spela mer på hemmaplan. Det är här vi tränar varje dag, det är liksom... Det här vi känner oss hemma och spela inför våra fans också höjer oss. Mm. Ni båda har spelat i slutspelssammanhang tidigare. Vad har ni för förväntningar på 2017 års slutspel, Filip? Nej, men det är väl... Det har man ju sett under grundserien. Det har ju varit riktigt jämnt hela året. Det är många, många bra lag och även om det har varit så här jämnt. Tidigare år då brukar det vara något lag som har ryckt sådär, men så jag tror det kan bli väldigt tajta matcher hela slutspelet. Det är många bra lag och flera som kan utmana, så det blir nog roligt slutspel. Adam, vad säger du? Ja, det är väl som Filip är inne på liksom. Det är många bra lag i år och det gäller väl att få ihop det liksom. Det är laget som får ihop det och spelar bäst hockey när det gäller som mest kommer vinna. Filip, du har bildat backpar mestadels med Kalle Rosén. Nu har vi varit borta lite på slutet. Jag tänkte att vi skulle prata lite om kemi. Vad är det som har gjort er så pass starka tillsammans? Ja, jag vet inte. Det blir ofta om man får spela under en längre tid så lär man väl känna varandra lite. Hur man spelar. Man är lättare att läsa av varandra. Man vet ungefär hur... Vilka beslut han kommer ta och vad man ska ligga i banan och när man kan gå upp och täcka upp för varandra. När någon går fram så vet man, då täcker man upp för honom. Så det är skönt när man får spela tillsammans och lära känna varandra. Så jag tycker kemi, det är viktigt liksom att veta vad man har varandra. Mm. Blir vi även uttagna till landslagsspel, båda två? Mm. Vad betyder det? Jo, men det är riktigt kul. Det är en bonus att få vara med där och vi fick spela tillsammans även där, så det är väl skönt. Man vet lite vad man har varandra och sådär. Mm.
Adam, du har bildat formation tillsammans med Everberg och Emil Pettersson mestadels. Ni har fått ofantligt mycket positiv kritik för er kemi och ert spel. Vad är det som har gjort er så vassa tillsammans? Ja, alltså för det första så jobbar vi hårt på isen och hjälper varandra ute. Och sen det är svårt att säga vad det är just som... Jag tror vi har väl olika förmågor. Dennis är stor och stark, vinner mycket puck, och jag och Emil kanske mer spelskickliga och försöker hitta passningar, och Dennis är inne på kasse och skapar oreda där, så att det är väl en bra ihopsatt kedja. Och, så att det är jättekul att få spela med så två bra spelare. Mm. Hörrni, vi var ute och åkte lite bil. Vi ska ta och titta på hur det såg ut. Ni känner varandra. Det känns som ni har liksom lärt känna varandra hyfsat bra ändå. Ni var tvungna att bo tillsammans. Så. Hur länge gjorde ni det? Hur länge var det? Två, tre veckor. Är ni ordningsamma eller? Så jag, min tjej tycker inte det, men... Nej, kom. Men om jag säga själv så jag tycker inte om när det är stökigt. Alltså, sen kanske inte den som dan. Oj. Ja, Adam, nu får du köra då. Det är Johanna på SHL. Hon ska nog gå igenom en grej. Men ja, testa. Ja. Hallå? Hej, vem är det? Det är Adam Brodecki. Jaha, hej. Det här är Johanna på SHL. Jag sökte Carolina. Ja, hon sitter här i bilen. Perfekt. Okej. Adam, vi behöver planera inför fredagen. När SHL-seriens geografi ska delas ut hos er i Växjö. Ja. Så det var det jag tänkte vi skulle... Ja, okej. Ja, hur ska vi göra då? Har du koll på det här, Adam? Ja, nej. Hur tänker ni kring line-up? Kör vi hemmalaget, ställer upp på Vi kör väl blå linjen, alltså båda lagen, tycker jag. Jag skulle också vilja om ni tar fram någon sån här jättebra film som man kan köra på mediekuben. Ska vi göra film? Det är en serie. Kanske inte just ni två. Nej, det blir... Det får ni bestämma själva. Karo får göra något. Karo får fixa det. Kör försiktigt nu så stämmer vi av. Men Filip, mejlar du de här anteckningspunkterna eller vi stämmer av det på något sätt? Ja, det stämmer. Jag ringer dig. Det låter bra. Superbra. Bra. Har du hennes nummer? Hej. Hej. Jättebra. Hej. Bra, hej. Ni har ju lärt känna varandra väldigt bra. Mm. Adam, om du skulle få säga, vad är topp tre med Filip? Ja. Alltså bästa sakerna. Om vi ska hissa lite. Börja med det positiva. Nej, men jag gillar typ hans sätt att han tänker liksom, hur han så i typ i motgång liksom, han bryr sig inte så mycket utan han jobbar vidare, och det är oftast jag träffar många som jag tänker hockeymässigt som kanske grubblar mycket, och jag själv har varit så, då har jag snackat med Filip lite och han liksom har fått mig att tänka på lite annorlunda sätt. Det är väl en sak som jag tycker är bra. Ja, det var ju en trevlig liten åktur. Skönt att få lite assistans på telefonen där också. Mm. Och skönt att ceremonin är planerad och klar nu. Mm. Ja, det blir bra. Hörrni, förutom det uppenbara med slutspel, att det är utslagningsmatcher. Vad är det som gör slutspelet så speciellt, Filip? Nej, men det är väl ofta de små detaljerna som avgör. Det är ju slutspelet man vill vara som bäst, och ofta i alla lag spelar sin bästa hockey då, och då är det ofta de här detaljerna som avgör, och det gäller att vara extra noggrann och verkligen spela sin allra bästa hockey när det väl gäller som mest. Mm.
Ni har nästan, eller kommer ha en vecka fram till att första kvartsfinalen spelas på fredag. Hur har ni förberett er inför fredagens premiär? Ja, vi har väl gått igenom lite videos och sånt som vi vill förbättra och det är sånt som vi trycker på som är viktigt för oss. Sen har det varit lite speciellt för vi har inte vetat vilka vi kommer möta, så vi har väl inte fokuserat på, eller vi har inte kunnat fokusera på något annat lag. Så vi har väl mest tryckt vårt egna spel och vad vi tycker är viktigt. Mm. Hörrni, jag brukar alltid avsluta med fem snabba frågor. Så jag tänkte vi ska göra det även idag med temat Lakerskollen, för ingen av er har ju spelat här tidigare. Så nu får vi se vad ni kan om Växjö Lakers. Kan man svara rätt så säger man sitt namn. Och jag avgör vem som var snabbast. Okej? Okay? Ja. Alla är med? Fråga nummer ett. Hur många år har Henrik Evertsson jobbat i Växjö Lakers som sportchef? Får man... Alltså får han poäng om jag gissar fel? Nej. Ja, Filip. Mm. Men frågan går över. Drill 12. Det är fel. Adam. 13. Det är också fel. Han har varit här 11 säsonger inklusive den här. Det var nära. Ja, då var jag närmast. Så får jag ingen får poäng i fråga nummer 1. Vi går över till fråga nummer 2. Vem var lagkapten i Växjö Lakers när vi vann SM-guld? Filip. Ja. Liam Redox. Adam. Det är fel! Adam. Tom Kallio. Det är rätt. Yes! Då har vi 1-0 till Adam. Vi går in på fråga nummer 3. Vem vann poängligan i Växjö Lakers föregående säsong? Adam. Rickard Gynge. Ja, det är rätt. Var det rätt? Ja. Filip, det här innebär att du måste svara rätt på nästa fråga nu. Yes. Vilket år invigdes Vida Arena? Filip. Ja. Kom igen nu. 2012. Det är fel. 2010. Det är också fel. Vi kör en omgång till då. Med gissningar. Fan. 2011. Det är rätt. Filip har ett poäng. Okej. Okay. Kan bli lika nu då om Filip svarar rätt på sista. Känner du att det blev lite särbehandling nu? Ja, han behöver det. Han behöver lite extra hjälp. Okej. Okay. Vad är det för djur i Växjö Lakers logga? Filip. Ja. Ett lejon. Det är rätt. Jag har lika resultat och jag har ingen utslagsfråga. Så ni är båda lyckliga vinnare. Ni får köra en stensaxpåse, så gör vi. Bäst av ett. Jag tar sax. Rookies. Filip, vår segrande ur dagens tävling. Vänta den med en sten. Ja, härligt hörni. Som sagt, fredag släpps pucken här i Vida Arena. Motståndet är oklart. Bara dubbelkolla vilken tid släpper vi pucken. 19.00 är rätt. Då får jag passa på att tacka er för att ni kom och lyckade till i slutspelet. Ja, tack så mycket. På One Partner Group i Växjö har vi lång erfarenhet av att hitta kvalificerade tjänstemän. One Partner Group, Sveriges lokalaste rekryterings- och bemanningsföretag.